Det kommer inte bli bättre, det vet du. Något hopp som du kanske känner nu, det är bara temporärt. Hedvig Sparre. Lejonhuvud önskar ett samtal med er. Hälsa att jag kommer. Ja, min order är att omedelbart eskortera dig dit. Omedelbart, min son. Ja. Jaha, då går vi väl då. Den här vägen. Hallå! Ge mig nycklarna. Till vad? Ja, till cellen. Jag vill gå in och kolla. Jag tror inte det är någon bra idé. Jag tror att jag har tillräckligt med utbildning för att handskas med en knähundsmördare. Gud, förlåt. Jag är så himla förkyld. Det är jag med. Men det hörs ju inte. Nej, men du skulle ha hört mig i morse. Så hittar jag den här... Jag har hoppat sönder farmor och farfars rabatt. Vad har det varit hela tiden innan? Sjukhuset. Jag högg en kniv i mig. I armen. Vad ska du skita i? Katrin på ekonomi. Du vet ju otroligt jobbig hon kan vara när det kommer till fjolårsrapporterna och... Ja, men vad lustigt att du nämner fjolårsrapporten. Jag behöver nämligen någon som skriver om metoden som används för att beräkna avsättningen för uppkomna kostnader mellan januari och oktober förra året. Mm. Ja, och du verkar ju ha stenkoll på det här med fjolårsrapporter. Så jag ser fram emot att läsa omskrivningen, ska vi säga, klockan 8. Men fan, Antonio, alla i branschen vet att när Antonio lovar någonting så håller han det. Och du lovade att jag skulle få pengarna idag. Ja, det gjorde jag, men nu blir det inte så. Du vill inte låna pengar av Thomas till krogen och banken vill inte hjälpa dig, så jag hjälpte dig. Jag har inte jag hjälpt dig, Frank? Jo, för fan. Jo då. Men varför kan jag inte få pengarna ikväll?